Hej och välkommen till Gaming Tech. Hur har ni det? Hoppas ni har en trevlig kväll. Ni kommer ihåg den här produkten från Iglo Air Duster. Funkar perfekt för att ta bort damm. Slipper man köpa luftburk. Jag tycker att det är lite slöseri med pengar när man kan köpa den här verktygen. Så här ser jag ett tangentbord som är inte längre i bruk. Helt katastrofalt. Men processen att rengöra tangentbordet med detta funkar kanon. Vi kommer byta våran keycaps till en rosa färg. Det är inte till mig, för folk som vill skämta om det. Det är till frugan alltså. Hoppas hon blir nöjd. Dampeners. Så här ser jag mitt eget tangentbord som jag använder just nu, K65 Mini. HyperX Pudding Keycaps har jag här, som jag tycker ser rätt bra ut med RGB-effekten. Jag är nöjd i alla fall. Kommer snart bygga ett custom tangentbord också. Har ingen aning hur det kommer gå, så... Men kolla den här färgen. Helt sjukt. Hoppas hon blir nöjd i alla fall. Vi kommer först rengöra tangentbordet och brytarna. Därefter blir det med dampeners och till sist så blir slutprodukten så här. Väldigt stark färg. Anta att den här färgen lämpar inte till män. Om det skulle göra så bedömer jag inte. Helt sjuk färg. Texturen på knapparna känns väldigt bra. En sak som är misstag med detta kitet är att vi kan inte byta ut spacebar-knappen. Det passar inte helt enkelt. Jag antar att den här kitet är mer lämpat för K65 Mini eller mindre layout tangentbord. Vilket är stort misstag av Corsair. Så här ser RGB-ljuset. Väldigt mycket nättonat. Tack för att ni tittade. Om ni har frågor så kan ni alltid ställa dem till mig. Det blir ännu mer videos på gång. Vi ses på nästa video. Ha det gott allihopa.